Det är åter dags för Skogsfredag, avsnitt 235, 6 september har det under bli och iskall höst, eller hur är det hos dig Fredrik? Ja, den är isvarm just nu. Isvarm, ut. Jag vet inte vad som händer, det blir ju jordens värmebölja på något vis. Omvända världen. Ja, verkligen. Men du flydde värmeböljan om jag har förstått det rätt, eller? Ja, men jag är faktiskt i Skottland. Det är ju fantastiskt att tekniken funkar så bra. Vi åkte iväg, jag och hustrun och en kompis till oss här i går. Så att jag har kört vänstertrafik för första gången i hela livet. Det var en upplevelse. Och ja. Här är det lite svalare faktiskt. Det var ganska behagligt. Temperaturen var skönt. Och man kliver ur flygplanet här så var det 15 plus grader eller något. Och lite duggregnstänk i ansiktet. Det kändes befriande. Ja. Ja, nej, men jag måste säga att den här böljan som kom nu, den är ändå ganska skön tycker jag faktiskt. Det förlänger ju sommaren på ett härligt sätt. Vi hade ju kunnat haft regn och 8 grader nu liksom. Det kan ju inte vara kul för någon som varit i älgskogen den här veckan. Det är ju ingen höjdare när det är typ 30 grader varmt och sitter på pass. Jag har aldrig gjort det i och för sig, men jag kan föreställa mig att det är inte något man längtar efter. Nej, det är det säkert inte. Men sen är frågan... Jag bara drar det här. Vad händer med växtligheten när det kommer så här? För egentligen så borde det börja bli lite gula löv och sånt där, men det har jag inte sett av. Börjar att se lite gammalt ut, men en del, för jag tror framförallt både gran och tall, riskerar ju att få sån här proleptisk skottskjutning när värmen håller i sig länge. Jag vet, vi tog upp det, för jag såg det hos en skogsägare som hade på tall ganska mycket. Och forskade och letade efter svar på det där. Jag tog bilder och pratade med forskare och annat. Och trodde det var den här tillväxtstörningen som man hade i sydöstra Sverige. Där tallplantorna skjuter väldigt många skott. Men det var tydligen prolepsis. Och det är att efter en regnrik och varm sommar, och om den är varm sent, så kan de starta om och skjuta nästa årskott redan i år börjar lite grann då. Mm. Och på granen är det väldigt vanligt och det gör inte så mycket. Det blir lite extra skott. Och det verkar funka. Men på tallen kan det bli ganska skatigt i toppen där, misstänker jag. Så att det är väl en... Och det beror väl lite på genetiskt hur de är anpassade för det här vädret och de träden. Så att det är väl kanske en klimatfråga att ta med sig. Ja, vi får ju se vad den här boosten gör nu då, helt enkelt. Ja. Det återstår väl att se. Men det blir ju intressant att se tillväxtsiffrorna när de kommer för nästa år, för det här året. Det borde ju vara bra, tycker jag. Ja, det borde vara bra. Stora del av landet. Ska vi vara lite näsvisa så är det väl dags att gå över till ettårsvärden i SLUs riksskogstaxering om de ska boosta LULUCF. Det kliar nog i fingrarna, tror inte det. Ja, det kanske gör det. Nej, vi får lämna näsvisa Torbjörn. Du tänkte säga någonting, du får fortsätta på det du tänkte säga. Nej, då ska jag vara tyst, för jag tänkte prata om virkespriser i norr. Då kan jag inte, om jag inte får näsvis. Nej, men vi har pratat väldigt mycket om norra skog och virkespriserna. Där vi konstaterat att Sveaskog höjde, vi var lite osäkra på vart de höjde då. Om jag tittar lite idag nu när de har publicerat sina nya prislistor, så har de ju höjt i verkliga som hela norras verksamhetsområde, norra Västerbotten i alla fall definitivt. Och de är ju uppe på 600 kronor fubbe för barrmassaved, 630 för björkmassaved och grantimmerpriser för en 22 cm stock hamnar de på 874 kronor fubben. Och jämfört med norras listpris på 545 så skiljer det 339 kronor per fubb grantimmer. Och massaveden är 400. Och norra har inte höjt priset. Jag tittar på deras sajt idag. Så man väntar liksom på att det måste ju hända någonting. Det kan ju inte vara på det här sättet. De måste ju göra någonting överhuvudtaget. Vi pratade vinstdelningsmodellen i förra podden, så jag la upp en tråd om det här, som det är ett ganska intressant ämne att diskutera. Vi behöver inte nämna mer om det, men det finns en tråd om vinstdelningsmodellen som vi kan prata om. Jo. Men nog om detta. Vi följer frågan om prisutvecklingen i januari och när
När kommer Norra Skog att höja virkespriset? Det är väl den stora 10 000-kronorsfrågan. Ja, det blir det ju. Jag är lite rädd för att det kan vara så illa så att de sitter i ett skruvstäd där Metzel liksom hela tiden trycker på med skruvstädet i att de har fasta avtal med att leverera för typ 420 kronor till Kemi. Ja. Och då är det klart att då är det jobbigt att höja. Ja. Om man går back på varje kubikmeter. Det kan ju teoretiskt sett vara så att Kemi köper massa ved från andra aktörer i norra Sverige och betalar betydligt mer än vad man gör till sin samarbetspart, man kallar det för Norra Skog. Ja, men där finns det inga heliga allianser alls, tror jag. Nej. Det tycker jag, det får man nästan hålla skogsindustrin som en hålla fram till att de där oheliga allianserna verkar ju gälla. Jag vet, tar det bara i slutprodukterna. Vi har kanske nämnt det i podden, men jag har en kompis som jobbar med träpaneler på ett större koncern här i Värmland. Där koncernen i sig då gör plankorna som skickas till det här måleriet, ja, för panelmålning, alltså målning av paneler. Men det var länge sedan de köpte själva från inhouse från koncernen. Så de köper paneler från Dalarna istället. Ja, det är för dyrt. Ganska intressant. Ja, nej, men det är väl pragmatiskt. Ja. Och det är lite grann det vi säger, att skogsägarna måste ju tänka lite på samma sätt. Alltså, ja, skogsägaren ska ju inte tänka att du måste jag sälja virket billigt så att... Eller jag får nog sälja virket billigt så att inte sågverket går omkull, utan ta betalt marknadsmässigt pris för virket. Sågverket kommer inte gå omkull på grund av dig i alla fall. Nej, och sen så... Visst, och sen så är det ju lite så här självändamål, kan jag tycka också. Men tittar du på andra branscher, tittar du på elbilar nu till exempel, så var det ju, nu kommer jag inte ihåg namnet på det, men det var ju ganska stor sån här startup som gjorde x antal tusen elbilar och klappade sig in åt vd-värdet och gjorde konkurs nu i USA. Ja. Och anledningen var ju liksom att den var ju långt ifrån färdigutvecklad, den bilen. Jag menar, de stackarna som köpte den här bilen, liksom, det var ju fel på fel på fel på fel på fel. Liksom. Så den var ju för snabbt ut på marknaden. Ja. Och då kan man ju inte säga, liksom, om man då gillar elbilar, att man vill stödköpa den här elbilen som knappt går att köra. Nej. Utan den ska gå i konkurs. Det var ju fel, helt enkelt. Ja. Det är ju det som är en konkurrensutsatt marknad. Jag menar, då får du får göra om, gör rätt i så fall. Självsanering. Ja, det är väldigt viktigt. Och det kan ju gälla inom skogen också. Jag menar, det finns säkert de sågverk som slentriansågar helt galet och tjänar alldeles för lite pengar. Ja. Och då är frågan, ska de verkligen finnas kvar då? Ur ett marknadsperspektiv. Ja, det beror ju på vad ägarna har för kapital att skjuta till. För det är ju det som måste till om man går back. Ja. Så måste ju ägarna skjuta till kapital och ibland kan man ju andra. Om man har stort massabruk bredvid som har stor glädje och nytta av flisen, och som det, om man ska vara lite elak, så kan man se sågverket med lite dyrt renseri för att försörja massabruket. Då jo. Kanske kalkylen ser annorlunda ut än om man bara äger sågverket. Men på sikt så måste det ju hända förändringar. Så har det sett ut i all industri genom åren, och man kan vara nostalgisk och tycka vad man vill om det. Men normalt sett så finns ju inte pengarna att hålla liv i olönsamma grejer allt för länge. Nej, så enkelt är det ju faktiskt. Och jag tror att man ska se det pragmatiskt. Ja, det måste man göra. Ja, det måste man. Det får inte gå på någon känsla, liksom, tror jag, utan den marknaden är hård. Den konkurrensutsatta marknaden, så det går inte att vara något annat än pragmatiskt där, tror jag. Och det, så tror jag skogsägarna ska tänka också. Det... Ja, jag tror att skogsägaren har mycket känsla för skogen. Alltså skogen binder ju mycket känslor. Man har en historik i skogen. Den växer under lång tid. Man har varit med och jobbat med den och skött den. Men när den dagen kommer och virket ska säljas, då måste man ju vara pragmatisk. Ja, definitivt. Definitivt då. Men det är ju en fråga som inte blir färdig diskuterad här idag, utan den kommer ju vara med oss ett tag, visst, tänker jag. Ja. Men det finns ju annat att prata om. Ja, absolut. Förnybarhetsdirektiv till exempel. Ja, men jag tänkte du la upp en tråd om förnybarhetsdirektivet här, som heter, vad heter RED 3 heter det, va? Ja, på som EU-språk heter den RED 3, och här heter det förnybart direktivet. Ja.
det kom ju lite information ifrån Skogsstyrelsen där om, vad kallas det, förordning eller riktlinjer eller vad var det för något? Ja, det var väl en slutrapport från Skogsstyrelsen där de ger förslag till riksdag och regering nu på vad som behöver göras för att införliva RED 3 i Sverige. Ja. Och det var väl, det var en ganska diger lunta på en drygt 150 sidor tror jag, som ja. Gav en hel hoper förslag. Ja. Och det är klart att det blir ändringar, men det man kan börja med att säga det är att RED har ju funnits, Renewable Energy Directive har funnits i 7 år typ. Ja. Så vi har ju redan RED införlivat, så det är alltså RED 3 nu då som ska in. Så det är inget stort nytt om man säger så, det är inget där komplett nytt, utan det ska ju, det ska förnyas. I grunden är det ju inte, det är ju inte EU hittar på i grunden egentligen, utan det är väl FN som ligger bakom det här egentligen, är det inte så? Ja, kanske inte RED så mycket, utan där tror jag nog att EU faktiskt är initiativtagare just, i, ja, just i det förnybara där. Det, ja. Det tror jag. Och jag tror att i grund och botten så tittar du på skogsindustrin så är de ganska nöjda med RED från början. För det EUs ansats i RED, det är ju i grund och botten handlar ju om att förnybara bränslen är bra. Och det ska vi liksom användas precis så mycket det går på ett bra sätt, men det får ju inte ske på bekostnad av biologisk mångfald och klimatfrågor och sånt där, utan det är ju där som RED 3 nu går in och styr upp ett lite, men i grund och botten så är det ju ett positivt direktiv där man framhåller vad ska man säga, styrkan med förnybara biobränslen, om man får kalla det så då. Ja, och ger dem möjlighet att handla med inom hela unionen liksom. Ja, definitivt. Och nytt, ja. Så i grund och botten så är nog skogsindustrierna ganska så nöjda med RED, tror jag, att det finns. Mm. För annars hade det nog varit ännu värre. Och det som är kanske en röd tråd i det här då, det är ju att ända sedan typ 2018 så har man i direktivet klassat in länder i olika status. A- och B-lag kan man säga. Ja, okej. Okay. Och har man då A-lagsstatus, eller A-landsstatus, A-lagsstatus lät fel i vissa kontexter, men A-landsstatus, då har man liksom den här frikorten. Man är liksom crème de la crème. Det är inga problem. Du kan sälja nästan hur du vill och du har liksom högsta betyget, liksom. Triple A, typ. Det är det där man vill vara. Ja, och där har ju Sverige varit ända sedan starten. Och det viktiga röda tråden nu då med RED 3, det är ju att Sverige måste vara kvar som A-landstatus fortsatt. Och det är ju där jag tror Skogsstyrelsen har gjort sin ansats i att ge förslag till riksdag och regering på hur man nu införlivar RED 3 så att man fortsatt har kvar A-landstatusen. Ja, men det är nog en liten skärpning i RED 3 jämfört med tidigare nu då som... Ja, men definitivt är det ju. Du har ju, de föreslår ju en kategorisering på gammal skog nu då, och det blir ju big no-no tror jag att hämta ur, eller big no-no ska jag inte säga, men det kommer bli svårare att hämta ur bioenergi ur till exempel tall som är över 250 år. Mm. Och gran som är över 200 ofta, år. Inte så ofta man avverkar tall som är över 250 år i och för sig. Men, nej, det är det nog säkert inte. Man kanske inte ska det heller. Nej, så är det väl säkert. Men nevertheless så finns det med där. Och sen så har du ju, i RED 3 så höjs ju kraven på hur myndigheter i princip ska efterleva och se till så att RED 3 uppfylls. Och det är väl där som det blir lite ur ett skogsägarperspektiv ganska så viktigt. För det kommer alltså en deklarationsplikt nu då för skogsägare som måste kunna deklarera biobränslet. Och det, när vi pratar biobränsle så tror jag primärt att vi pratar grot från avverkningar. Det är nog där du har det största. Liksom, som för det här som kommer som biprodukter från typ sågverk är inte med i den omfattningen, eller? Nej, inte i deklarationsplikten. Det är det ju inte. Frikort. Ja, men det blir det ju per automatik eftersom du sönderdelar det på ett industri. Skogsägarna är ju frikopplade där.
Så det är väl det råa biobränslet som kommer direkt ur skogen, kan man säga, som berörs här. Mm. Och det är klart att det är ju sällan av godo att få ytterligare pålagor i att deklarera. Det brukar ju vara ett skarpt ord i maj varje år. Ja, nej, men det beror väl lite grann på vilken form det uppträder också. Att då ska du själv göra en miljökonsekvensanalys enligt konst och alla regler, så blir det ganska betungande. Så skogsägare, är det ett par kryssrutor till på avvägningsanmälan, kanske inte det är så svårt. Va? Nej, och det är väl det senare det lutar åt att det blir, skulle jag tro. Så jag tror att vi får, det återstår väl att se naturligtvis vad det blir, men det känns ju som att det är ingen sån här omvälvande förändringar, utan kanske något lite extra, men inget som du behöver sitta sömlös över på nätterna troligtvis, det tror jag inte. Men det här med åldersdefinitionen på gammal skog är ju ganska intressant, för att det är en ganska viktig fråga, för att det frigör ju en hel del problemområden på något sätt. För idag så finns det många som har synpunkter på att man avverkar ett gammalt skogsbestånd, gammalt inom citationstecken, en 80-årig granskog i princip. Då. Och det stör sig skogsägare på att man inte får avverka sin skog när den är mogen, givetvis. Men liksom, definitionerna för vad som är gammal skyddsvärd skog är ju rätt viktiga att man har, kan sätta på pränt på något sätt. Då. Och frågan är vad som kommer att hända. För då kommer den här avskogningsförordningen också så småningom. Kommer man liksom att använda samma definitioner, tror du, som man har satt ner här nu då? Och är det liksom konsekventa åldersdefinitioner? Någonstans tycker jag så det var olika mellan Naturvårdsverk och Skogsstyrelsen också. Men... Ja, men det tror jag väl. Det här blir ju gissningar, för vi vet ju inte. Men den här åldersdefinitionen som finns i RED 3, den tror jag att både politiker och skogsindustri vill återinföra i andra direktiv också. Men det tror jag kommer bli väldigt svårt att göra. Jag tror det kommer finnas olika, om du frågar mig. Ja. För det, rent på grund av att det är olika kontexter helt enkelt, skulle jag tro. Så jag tror att det blir svårt, men vi får se helt enkelt. Det är ingen som vet det. Ja, men det är intressant att se vad som händer. Det är det. Men om vi pratar om yngre skog, så när den är i gallringsfasen, så är det ju också grejer som händer. Det har vi har pratat om det förut, men jag såg att vi hade inte lagt upp någon tråd om det. Men tidigare i våras eller försomras här så pratade vi om att både Sveaskog och Vida hade identifierat att virkesförråden sjunker i slutavverkningsskogen och har satt liksom en gallringsintensitet som orsak till det här, att man tar ut så mycket gallringsvirke som man får för lite. Och Vida är ett sågverksföretag, så de ville ha timmer, så de tyckte väl att det var bra att göra något åt det där, och de har satt Skogforsk på att göra räkneexempel. Om man gallrar mindre, hur blir det då i slutavverkningsskogen? Ja. Och baserat på de resultaten så har de bestämt sig för att de ska ta fram något som kallas för vidagallring, och så ska de då maxa gallringsuttaget till 25% i första gallring, och de ska max göra två gallringar, och det ska vara färdigt med 18 meters höjd på beståndet. Och det där skulle då enligt vidare kunna hamna någonstans på att man får en ökad tillväxt i skogen efter. Det är inte ökat, kan man inte säga, för all gallring sänker tillväxten, men den här vida gallringen då skulle ge en högre tillväxt än den normala gallringen. Då skulle den kanske hamna om en kubikmeter per hektar år mer i tillväxt jämfört med andra gallrar som vanligt då. Och ja, precis. Det gör ju en del över tid. Och ja, men herregud. Och jag tror i våras så tror jag vi skrek i podden Heureka, någonting sånt där. Ja, lite så, för att det här är ju, vi har ju pratat mycket om det här om gallringskatastrofen, att man tar ut för mycket virke, och att det liksom, det är ju lite grann att kissa i byxorna för en skogsägare, att visst, du får ut lite pengar nu, men sen så tappar man tillväxt och man tappar volym i slutavverkningsskogen. Ja. Och de har ett räkneexempel där om man tar ut 75 kubik
gallringsvirke istället för 100 som man kanske hade gjort en vanlig gallring då i ett bestånd. Då får man ut 25 kubikmeter mindre gallringsvirke, så det blir mindre pengar i gallringen då. Ja, men sen att det är ytterligare saker det här. Jag skulle nästan vilja säga att det är exponentiellt större risk ju för varje extra träd du tar i gallringen, just med att det blåser sönder. Absolut, ja. Torkar sönder och skaderisken ökar exponentiellt. Och genom det så har du ju troligtvis... jag vet inte vem. Jag tror men i det här räkneexemplet så hade de i alla fall i slutavverkningen, så om de lägre gallringsuttaget då gav 45 kubik mer i slutavverkningen då, och då kan man ju tänka att rotnettot på slutavverkningsvirket är kanske 2 eller 3 gånger högre än vad rotnettot är på i alla fall första gallringen då. Ja, det är 45 000 extra idag då, va? Typ. Ja, visst, det är 45 000 extra idag för att du inte tar ut, för att du låter bli att ta ut lite pengar nu då. Och som sagt, då, du minskar risken och sen så ökar man ju, teoretiskt sett så skulle man ju kunna sälja den här kolsänkan som man gör jämfört med traditionell skogsskötsel då. Så ökar man ju sin kolsänka om man får ihop sådana program under tiden. Ja, visst. I grund och botten så är det här hur bra som helst. Det känns som att Vida i det här fallet då är inne på otroligt rätt spår. Det som är lite tragiskt i kråksången, det är ju att vi har gjort fel i 50 år. Ja. Så vi ligger ju fel just nu, så det här kommer ju ta tid att bulka upp. Men sen, hade vi gjort rätt för 40 år sedan, då hade vi ju haft troligtvis mycket högre slutavverkningsbestånd och hade kunnat sänkt arealen, kalhyggen varje år och ändå fått fram virket till industrin till exempel. Så vi har en högre tillväxt. Ja, vi har pissat i storbyxan i 40 år kan man säga. I den skogliga storbyxan i 40 år. Och det är ju inte bra då, om man ska vara lite negativ. Men samtidigt så känns det som att kommer vi på rätt spår nu då, så framtida generationer kommer ju att ha gott av det. Det skulle jag ju tro. Ja, absolut. Men det här är ganska utmanande på ett sätt. Alltså det är lätt att säga att man ska göra ett sånt här gallringsprogram, och sen nästa pilsner är liksom hur man gör det då. Det har varit någon kommentar på Skogsforum att men det är upp till varje skogsägare att bestämma hur man vill ha sin gallring. Och självklart så är det ju så, man kan själv ställa krav som skogsägare, men det är också ganska svårt. Vi såg att, jag tar det exempel, vi har pratat om det många gånger om gallringsdagarna när vi körde dem sista gången 2018 utanför Jönköping. Där gallrade vi själva ett antal ytor. Vi klavade ju hela bestånden och mätte upp dem före efter gallring och bestämde hur mycket vi skulle ta ut. Och i några av dem där, vi slå oss på 35% volymuttag, inklusive stickvägar i de här, i flera eller ganska många av de här ytorna, för att det skulle vara lite jämförbart med olika tekniker. Och i 3 av de här ytorna där vi tog ut 35%, där när man körde det i skogforskgallring eller skogskunskapsgallringsplan, så skulle inte de gallras mer innan slutavverkning. Alltså 35% uttag i en välskött, välväxande tallskog, 30-årig tallskog, färdiggallrat. Och då kan man ju säga, när vi gick runt där, du och jag lyssnade på vad folk, det är ju som man går och lyssnar vad folk diskuterar och pratar, det är spännande att höra liksom. Så var det ju många som sa, här är ju tatt för lite och här är inte gallrat. Och liksom det, 35% uttag, va? Vi kan ju nästan dra till med lite att det skrävlades en hel del också, i alla fall vad jag hörde. Men det började redan 2016 då i Tidaholm, för då vet jag. Kranman fick sin beskärda del där. De fick en hel del kritik, för där var de alltså, de följde ju mallen med sin P25 och någon liten skotare de hade och gjorde otroligt lite, optimalt uttag skulle jag vilja säga. Och där stod ju folk och skrattade sen liksom. Här har de ju inte ens varit inne här ju. Så det talar ju om liksom att vilket fel på köttögat vi har haft också. Ja, och det är jättesvårt. Jag tror man måste ju ha hjälp av mätmetoder och mätdata för att kunna göra sådana jobb på rätt sätt då. Och också att kunna följa upp det så att det blir rätt, va? Och det börjar ju komma sån teknik idag, så att det kommer nog att funka, men det kräver att man använder det, tror jag. För att det är väldigt svårt. Och vi har också pratat om det här liksom schablonaktigt, att gå in med en andregallring bara för att det står det i skogsbruksplanen.
i områden som absolut inte behöver gallras egentligen. Men det andra är dags. Det var 8 år sedan sist eller så där. 10 år sedan vi gallrade, 12 år sedan. Men skulle man gå in och mäta skulle man se att det är 17 långt ner i gallringsmallen. Det här skulle inte gallras överhuvudtaget. Ja, definitivt. Vi har ju, jag har ju ett klockrent sånt exempel med min mor och fars skog. Med en granåker som där de för... Ja, jag vet inte, 10 år sedan var rätt heta på det och ville att de skulle in och andra gallra, för det var första gallrat med en, ja. 2004. Ja. Men av olika anledningar så sket de i det. Och det har ju visat sig nu, jag menar, det är ju nu har vi haft lite förluster i lite granbark på det och lite vindfällen som kommer per automatik när det har börjat blåst ganska mycket och fram och tillbaka. Men tittar man på volymen där så är det ju liksom, man skrattar ju hela vägen till banken. Ja. Nej, men skippa jo, men andra gallringen. Det blir ju så. Ja, definitivt det, alltså. Att gå in och ta, och man ökar riskerna något brutalt genom att gå in, och speciellt om man kommer in lite sent där det kanske kommer upp mot 20 meters höjd på beståndet, så det är ju, det är liksom rysk roulette med 5 patroner i magasinet ungefär. Va? 5,5? Ja. Så det är hårda bud. Ja, det är hårda bud. Ja. Nej, men det är ganska intressant. Jag skulle flika in här också när vi pratar gallring, men vi kan prata lite äldre skog också. För jag gjorde ett ganska intressant räkneexempel nu under veckan. Jag gärna nämner i podden. Jag tycker det är så intressant. Alltså. Jag ska säga att i grund och botten så handlar nog det här om att prata med tvillingarna i Hyssna tidigare i tidig sommar. Ja. Och de var ganska intresserade. De nämnde flera gånger i samtalet just det här med att stora och äldre träd lägger på sig väldigt mycket mera kol. Just för att du har, det blir som en rysk docka. Du har alltså varje årsring måste du göra större, precis som en större jacka kan man säga. Har du en 80-årig gran så har den 80 jackor på sig. Den första jackan är kanske passar en bebis. Den 80:e jackan är rejält mycket större. Ja. Just det där tillväxtperspektivet. Det var ganska intressant, för det går ju att räkna på matematiskt. Jag gjorde lite superenkelt i programmatiskt i Python, som är ganska bra på att räkna på det där. Och jag tror att jag räknar rätt. Och jag kan nämna det i podden bara som lite kuriosa, som är ganska intressant ändå. Det är alltså, följer du en gran i ett bestånd, och du nämnde G34. Jag skulle gissa på att jag har varit någonstans runt G34 också. Men vi börjar vid 40 års ålder, 24 cm dbh, 22 meters höjd. Ja. Och så skalar vi upp det år för år för år för år för år, upp till 80 år. Då är den 45 cm dbh, den är 32 meter hög. Ja. Och om du då tar en skalpell och så tar du liksom och skär ett snitt genom sista årsringen år 80. Mm. Och så kavlar du ut den här årsringen. Och så skalar lägger du av den helt enkelt. Du skalar av den och så lägger du den på en yta där du kan mäta ytan. Det kan man göra rent matematiskt. Det som var ganska intressant då var att den rackaren är ju alltså ytmässigt nästan 26 kvadratmeter. Det är som en rejäl etta. Ja, det är ju som ena sidan på ett tak på en normal villa nästan. Ja. Ganska intressant. Och du gjorde ju också en snabb överräkning på vad det skulle ge plywood. Ja, man har 5 lager plywood i en skiva, och så blir det ju 1,5 plywoodskiva, byggskiva på varje årsring. Eller på en sån årsring i princip. Om man skulle... När man ändå skalar av det, tänkte jag, kan man göra plywood av det? Ja, precis. Och jag tror att det här är såna här saker som är ganska intressanta att synliggöra. Sen så kan man säga bara för skojs skull då att den 40 år, när den var 40 år, årsringen vid 40 års ålder, den var på drygt 8 kvadratmeter. Ja, det är en exponentiell ökning på... Ja, det blir faktiskt det. Den är inte linjär, utan på något konstigt vis så blir den exponentiell. Ja, det är ju faktiskt både höjd och då är tillväxt på höjden och tillväxt på diametern. Ja, det är spännande. Vi får grotta i matematiken. Men nu har ju våran halvtimme gått här nu. Nu ska jag ut och köra vänstertrafik här. Jag får förbereda mig lite moraliskt för det. Ja, det får du göra. Absolut. Jag tar solstolen kanske i eftermiddag och lapar det sista av årets sol. Så hörs vi nästa fredag. Då är jag tillbaka i Sverige igen. Så får vi se hur vädret är då. Ha en bra helg.
Ja, vi önskar alla en riktigt god helg. Ha det bra. Hej då. Hej då.